Sweden's first Otis compass, probably. Välkommen hit. Vänligen ange önskad våning. Jag vill inte åka. Våning. Fortsätt till hiss. På vänster framsida. Oops. Don't go away without me. Is still off limits, and only these two goes up here. And I must choose the lift A this time. A is the service lift of this group. I wonder why these cabinets are open. That elevator just the emergency stop for some reason. So it can be used in priority mode. Alla vi gick ju med våra datorer och inte lämna dem. Nej, vi är med och tog med dem vart man är mitt där första dagarna. Liksom. Någon kom och sa bara... jag kommer att fråga någon. Jag får en assistent bara, kan man lämna datorn här på lunchen? Och de bara, ja. Nu är det man. Alltså, jag vet inte ens, de här finns inte ens någonting att låsa fast dem. Men jag tror man kan hämta dem och se ut. Ja, herregud. Ja. Tja, du, jag skulle ha en sån här. Jag får köra till detta.
Ja. Fortsätt ner till rätten, ja. Jag gör så. Jag åker upp på elvan igen. Mm, just. Ja, men... Seppe! Knew that one coming. Sisters, there's nothing else around in this building except for the photometer. And these ones are parking decks. Vadå då?